Samuel, du var med på vloggen. Tjena vloggen. Tjena vloggen. Följ mig på Instagram. Nej, nej. Nej, gud. Skirt. Skirt. Nu färgar jag. Vänta, vänta. Nej. Oj. Bye story. Oh gud. Oh nej. Snälla. Det ska inte vara något ljud i den här scenen. Ja, men ifall du ska göra en montage nu, du kan ju inte säga. Dra av din chika chika ljud. Stäng av. Chika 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 chika. Nej, men det är glad. Det är kul att se. Det är roligt att se hur alla bara, oh. Jag har inte haft tillåtelse än. Zooma in på Karlsbog Tej. Hej, vloggumentären. Jag tog nu till Stockholm och jag har tänkt mycket på vem jag är och var jag kommer ifrån och var jag är på väg. Och sen kom jag på att jag är på väg till Stockholm och jag kom från Alingsås. Jag kan se att... Det är mycket kul hela dagen. Sluta! Jag kan inte se. Som ni kan se så är vi nu i stations. Och subscribe to FCS. Följ mig på Instagram, Carl Odman. Nej, inte det här. Vad skulle vi göra? Vi skulle få fritid i morgon 25. Här i tullen. Måste lösa ut Samuel. Han slutar aldrig. Jag förstår inte han. Jag sa till honom att Samuel, du kommer få oss utsparkad ur Stockholm. Tror han lyssnar på mig? Nej. Han lyssnar på mig. Och nu är vi här. Obviously. Han dömde det just för mig Magnum. Det är rullstol. Ja. Nej, det är cykelhans. Felix, är de bra när man ska undvika friktionsskador? Ja. Stockholmskultur, här går man tillbaka på en gång. Där står man väldigt fint i kö. Tänk upp bussar. Jag har ett ganska nära. Vad som är? Jag ska bara... Undrar vad för blottning för det? Det är den du. Ja, du, men du når ju längre ut. Ja. Var det där tror du? Nästan va? Nej. Jag vet inte, jag kommer inte vara samma person när jag kommer hem till Alexis. Jag vill ha dig. Jag hjälper dig. Hela din klass kommer med. Ja, du kommer. Kevin. Jakob snackar på. Nooo! Du hänger dig. Hej allihopa, vi är här nu på Tekniska museet i Stockholm, Sverige. Det här är det teknisk teknik. Vi går och ser vad de andra gör. Det är säkert ingen här eller? Ja, vi kör dance! Jo! What do you mean by with... Gustav! Oh shit man! Whoa! Nej, vänta! Vi får göra om vår första reaktion liksom på rummet, okej? Okej, så det ska vara.
Vi är här nu på Tekniska museet Stockholm, Sverige. På spegelrummet. Häng med och speglar vad det här är med. Vi är här nu på Tekniska museet Stockholm, Sverige. De säger att det är så här det känns att vara i rymden. Att jag säger att om det är så här rymden är, då vill jag bli astronaut. Kevin gör det. Han tar det utanför rymden. Nej, jag kommer fan bli bastad. Som ni ser här så verkar spelet inte funka med tanke på att Gustav vinner. Trots hans märkbart lägre intellekt. Gustav, han åkte till SF-bokhandeln i Stockholm, han köpte ingenting. Gustav är dum i huvudet. Det är slut på vloggen där. Okej. Okay. Hej vloggumentären. Mitt lag, så jag är ledare, har precis vunnit andra plats. Vi ska se vad vi har fått för pris. Förlåt, första plats. Det är så mycket plats, mobil. Där, nu. Vad är det här? Solitaire. Wow. Har du varit på science fiction bokhandeln? Jajamän. Du lämnade alltså gruppen. Ja, vi får kika på det. Man ska stanna i Stockholm. Så efter väldigt mycket vandrande så var det äntligen dags att komma tillbaka till båten då. Och få vila lite grann. Vi hade det största sovrummet med flest sängar men färskt fönster. Så det blev riktigt varmt. Och inte bara det, både Emmy och Ida och Hanna flyttade in och sov med oss. Och då hade de lagt ut ett täcke på marken och så låg de på det väldigt bekvämt. Men det var ju sent så vi försökte vara tysta och inte väcka någon. Men det gick inte jättebra för att vi bestämde oss för att vara uppe och vara lite gapiga och ha några intressanta konversationer. Men vi fick väl kanske de 2-3 timmar sömn och jag vill påstå att det var värt det faktiskt. Det var väldigt kul. Jag vill träffa den personen som inte har rumpa.